Vi måste bevara demokratin. Jag röstar för att jag vet att det är skillnad. Men varför röstar du? I förra valet var det bara 51% av svenska befolkningen som röstade. Vilket betyder att varje röst blir nästan dubbelt så mycket värd. Det är jätteviktigt att vi använder vår demokratiska rätt. I dagens samhälle så har vi två väldigt viktiga frågor. Det ena är miljön, det andra är att motkämpa och bekämpa de antidemokratiska strömningarna som finns i hela Europa idag. Det här ska bli mitt första EU-val. Klimatfrågan är en gemensam fråga och vi måste samarbeta för att lösa jordens miljöproblem. Jag vill rösta för att EU ska skapa fred i världen. Med klimatfrågan i spetsen och högerextrema vågorna så uppmanar jag er som student att använda er rösträtt och rösta nu i EU-valet 2019. Jag vill rösta för att få bort rasism. Det är väldigt viktigt att rösta så att vi kan påverka de här diskrimineringslagarna mot muslimer, mot funktionshindrade, mot romer och andra minoritetsgrupper här i samhället. Så rösta nu, okej? Det är väldigt viktigt. Jag tänker rösta i EU-valet eftersom jag kan påverka min framtid för min generation i Europa och världen. Rösta för ett jämlikare Europa. Jag ska rösta för ökad tillgänglighet och ett mer inkluderande EU fritt från rasism. Jag röstar för att alla ska ha samma rättigheter och möjligheter. Gör som jag. Rösta för jämställdhet. Den 26 maj kommer bli första gången som jag röstar i ett EU-val. Jag tycker det är viktigt att just du röstar för att din röst kan påverka Sverige och runt om i världen. Visste du att hälften av alla lagar som beslutas i Sverige kommer från EU? Har du röstat i det svenska valet är det klart du ska rösta i EU-valet. Det är ju faktiskt lika viktigt. Du kan förtidsrösta i hela landet från 8 maj. Gå in på val.se för att se vad du kan förtidsrösta. Om du är medborgare i ett annat EU-land och vill rösta i Sverige måste du anmäla det till Skatteverket senast den 26 april. Din röst är viktig för demokratin, så rösta den 26 maj.